Vad är och vad betyder smärta egentligen? Det är en fråga som har hållit mig sysselsatt ganska lång tid nu. Och rent spontant så har jag länge känt och känner fortfarande ibland när jag gör en sån här tankevurpa att smärta borde ju rimligtvis vara när du har ont på ett ställe på grund av att du har skadat dig. Och det är först på senare tid som jag börjat förstå att du kan ha smärta utan att du har skadat en vävnad. Du kan också ha skadat en vävnad utan att du har smärta lokalt där skadan har skett. Och du kan få mer ont genom att stressa mycket eller vara orolig och ha liksom andra intryck, yttre intryck som inte har med liksom biologi att göra, sett till vävnader på det sättet i alla fall. Och i veckans avsnitt av Pump och Magnesium så ringde jag in en riktig expert i de här frågorna. Filip Jedin är doktorand inom smärtforskning vid Karolinska institutet i Stockholm. Han är även forskarassistent vid Skandinaviska kiropraktorhögskolan i Solna. Och i det här avsnittet så pratar vi lite mer specifikt om ländryggssmärta. Filip berättar lite mer om vad smärta är och vad det betyder. Och sen så pratar vi även om en artikel som publicerades i Illustrerad vetenskap för en tid sedan som handlade om alternativmedicin och kiropraktik. Och vad som händer när journalister som inte är insatta i ett specifikt ämne inom vetenskap skriver om och refererar till studier som man inte riktigt begriper sig på. Vi pratar dessutom om skillnaden på statistisk signifikans och klinisk relevans och vad som kan vara intressant då att tänka på för vårdgivare men även personer som drabbas av smärta på något sätt akut i samband med en olycka, ett fall, fraktur eller liknande eller då ja, mer kronisk smärta på något sätt. Ett jätteintressant avsnitt tycker jag personligen, om jag får säga det själv. Filip är en kille som har väldigt stort intresse för de här frågorna och arbetat väldigt mycket kring det. Så om du vill lära dig lite mer om det här, specifikt vad smärta är, vad smärta betyder och vad som är viktigt att tänka på kanske när du har smärta själv och hur du ska förhålla dig till det eller hur du väljer rätt vårdgivare så att säga. Om du gillade det här avsnittet av Pump och Magnesium, glöm inte att visa ditt stöd du också genom att lämna recension på iTunes. Att lämna recension på iTunes tar 5-10 sekunder och hjälper oss att nå ut till fler. Gillade du den här videon och vill se fler videos från mig här på YouTube, glöm inte att ge mig en tumme upp och prenumerera. För om du inte prenumererar så missar du nästa video. Om du inte ger mig en tumme upp så ja, då är jag lite omotiverad att göra fler helt enkelt. Tack för din tid och tack för att du har tittat. Vi hörs snart igen. Ha det bra. Ciao.